Okej. Jarl Ryber och BW bygger hus, får ting till och ske. Du känner, vi uppfyller boligdrömmar, boligdrömmar. Bolig, bolig, boligdrömmar. Jag hoppar backen ner och husen går upp. Ingen tid att vila, aldrig något stopp. Regeringen är världsmäster på att bygga plats i gula väster. Har inte tid till premiärfester. Vill hellre vara byggmäster. Putta kronen på reiseverket. På lag med blockvapnet, sammen är vi starka. YouTube, Insta, Face och Snap. Putta en hashtag i lufta. Rätt, rätt, rätt. Det går dritbra. Det är väldigt enkelt då. Jag river och BW.